AI-oro, krigbud och en starkare dollar. Vad blir viktigast för marknaden? Välkomna till Börslunch. Stockholmsbörsen är försiktigt positiv denna måndag den 29 juni. Och vilken dag att ha Anders Rudolfsson, investeringsstrateg på Ålandsbanken här i studion. Varmt välkommen. Tack så mycket för det. Kul att ha dig här. Snälla förklara för mig, hur ska vi se på den här varannandagsmarknaden som vi lever i? Ja, då skulle vi behöva ha ett längre börslunch, tror jag. För det är inte alldeles lätt. Det är väldigt, absolut, precis som du säger, väldigt mycket varannandagsmarknad. Och det som kanske just nu då är de största rörelserna är det ju i USA. Vi har kanske inte lika stora rörelser här än. Kan ju komma, men som det är där borta så är det semiconductors som är varannan dag upp, varannan dag ner, och lite beroende på vilket bolag som rapporterar. Men det vi har sett sista veckan ändå, skulle man väl ändå kunna säga att vi har sett andra sektorer börjar performa lite bättre, och det kan ha att göra med att man nu då gör lite allokeringar inför halvårsskiftet som vi har haft, som kommer, och vi har sett exempelvis både läkemedel och industri varit väldigt starka, och i fredags exempelvis så var ju framförallt läkemedels alltså healthcare index på Standard & Poor's var uppe på en ny all time high. Det har gått att vänta lite på det faktiskt. Det skulle kunna komma, såg man. Men nu var det en ordentlig rörelse i fredags exempelvis på Eli Lilly. Så det här kanske kommer att kunna hålla i sig några dagar till. Men man ska komma ihåg att exempelvis i vissa av de här semiconductorbolagen så är uppgångarna så stora så att även om de skulle åka ner 20-30% en enskild dag så spelar det ingen roll när man har SanDisk exempelvis som är upp 700% eller Micron som är upp 300%. Så att ur det perspektivet så tror jag fortfarande liksom att det här är en del allokeringar som pågår. Det är inte specifikt någonting som man kan ta på när det gäller bolagens resultat, utan de kommer fortsätta att se jättestarka ut. Så det är en del vinsthemtagningar och så flyttar man över i sånt som kanske inte performat lika bra. Nej, men man funderar ju på det, hur mycket som egentligen är en AI-frossa. Vi har ju just nu ett fredsavtal på plats mellan USA och Iran. Samtidigt så ser vi ju hur båda parter har attackerat varandra under helgen. Och samtidigt så här hemma i Sverige så har vi en ganska stark konjunktur. Så hur värderar man de här olika bitarna? Om vi börjar med det som är i Iran-krisen då, så kan man väl säga att där har ju oljepriset gått från att ha varit $110-120 ner till lite drygt 70 på Brentoljan. Och i och med det så tror jag marknaden har sagt liksom att men det här kommer man att lösa. Vi är tillbaka på en nivå där vi var i princip innan det här utbrottet skedde, 27 februari. Så det känns lite grann som det där har väl spelat ut sin roll. Sen kan man ju fundera på vad en vapenvila är för någonting. Men de skjuter ju på varandra stup i kvarten och ändå säger man att man ska fortsätta förhandla. Så det här är väl oklart liksom vad det här leder till, och Trump är ju ute och kommenterar det här löpande. Så att i min värld är det ändå så att det där är lite överspelat just nu. Marknaden har bestämt sig. Det kommer att lösa sig. När det gäller oron kring AI så tror jag den kommer att säkerligen hålla i sig ett tag till. Vi har ju sett i princip alla Mag 7-bolagen, om du tar Mag 7 som alla som en klump, så har de performat mycket sämre. Värderingen nu är på nivåer som man inte har sett på ett bra tag, och det är lägre till och med än det är för snittet på Standard & Poor's. Så att det helt klart är så att marknaden börjar säga så att okej, nu måste man börja visa lite resultat för de här hyperscalers. Hur kommer deras affär att se ut? Speciellt nu när man liksom, ser fallande tokenpriser, och liksom, hur kommer det att spela ut? Den där oron kommer säkert att komma i de här rapporterna från hyperscalers för Q2 och Q3. Men det är nog kanske för tidigt just nu liksom att kommentera som helhet. Däremot så är det som då driver på just nu, det är ju framförallt att det är väldigt starka siffror kring PMIs, och vi tror väl, så ser vi också att estimaten för industri ser fortsatt väldigt bra ut. Exempelvis hade vi här, jag tror det var KI, eller det var PMI-siffror för Sverige i maj för produktionsplanen var ju uppe på 4 års högsta. Så det låter ju liksom som att det fortsätter att rulla på, trots att vi har haft den här oron kring exempelvis då Iran-kriget. Vi kommer komma tillbaka till dem, men jag vill också stanna upp vid det du sa kopplat till hyperscalers, för vi ser ju nya rekordinvesteringar. SK Hynix och Samsung investerar ju $1,300 miljarder på 10 år. Vad betyder det?
Ja, uppenbarligen tror jag att det kommer att... Alltså det är ju just nu brist på semis. Det är inget snack om det och det kommer inte till så mycket ny kapacitet närmaste 12 till 18 månaderna. Så att man kan nog räkna med att det kommer att hålla upp ett bra tag till här på lönsamheten i semiconductors. Men historiskt sett har det ändå varit så att det här har varit en ganska cyklisk affär. Och det som nu då det här indikerar, det är ju att man vill ju se till så att det kommer ut mer produktion i systemet. Och då är frågan, liksom, de lär väl inte vara de enda som kommer att bygga ut kapacitet. Så det finns ju en risk att det här är liksom första tecknet på att man på något sätt kanske kan bygga för mycket. Vi vet inte det nu, men signalen är ju uppenbar i alla fall från koreanerna, liksom att det finns en enorm efterfrågan och vi tror att det vi bygger ut nu, och de kanske är först är bra, men samtidigt så vet man ju aldrig förrän i efterhand liksom hur det här kommer att spela ut. Man kan ju också lägga till då att SK Hynix gick ut i förra veckan med att man ska börsnoteras i USA. Så att det finns man kan förstå varför man vill ha in nya pengar för att göra den här investeringen. Mm. Nej, men exakt. Och samtidigt så ser vi hur tokenpriser kommer ner ganska kraftigt. Vilka kan de effekterna bli? Ja, det här kommer vi nog fundera på ett tag. Ja. Jag tror inte det är inget lätt spel. Den första tanken man får, det är väl kanske de som då har en stor kundbas som borde kunna hantera det här och bygga nya och förbättrade affärsmodeller. Och då kommer vi in på bolag som Microsoft och ServiceNow och vad det nu kan vara, alltså softwarebolagen. Det är inte det marknaden säger till oss just nu. De har ju handlats ner kraftigt för oro kring vad det här kommer medföra. Så att just nu är nog inte mannen att svara på hur det här kommer att spela ut exakt. Jag tror att det kommer att vara en successiv, lite fortsatt varannandagsmarknad kring det här. Så tror jag det kommer att se ut innan man riktigt vet. Liksom, vi ser ju tydliga tecken på de svenska softwarebolagen är man ju tydligt oroad för liksom vad det ska få för effekter. Så att jag tror att man får nog fortsatt följa det här och ligga lite närmare rälsen här. Ja, men exakt, för samtidigt som priset går ner så använder vi ju mycket mer tokens. Precis. Ja, det är svårt att se hur man ska värdera det. Ja, jag tror det. Och sen vad sätter man för multipel på det? Så det blir extremt svårt. Så att vi har ju inte det här som någon riktig marknad i Sverige heller, utan de som finns och är duktiga på det här, det är ju faktiskt i USA. Så för vår del blir det lite mer gissning just nu med att man ser. Men det blir ju ändå så att man kommer vara intresserad av att titta på hur kommer softwarebolagen att hantera det här. Kommer vi att se en tendens till att man liksom kan bygga in mer produkter och använda det här ännu bättre i sin egen affärsmodell som man har idag? Ja, the jury is still out. Ja, och vi fortsätter att bevaka det. Vi ska in och prata lite valuta och vilka som kan gynnas av en starkare dollar. Men jag vill också nämna lite rörelser på Stockholmsbörsen som ju handlas strax ovan nollan. Där vi ser att Live-casino under leverantören Evolution stiger mest på storbolagslistan, upp 3% mot åt andra hållet, Essity som tappar mest, det efter en säljstämpel från SB1 Markets som pekar på en svag tillväxt och marginalpress framåt för bolaget. Alfa Laval har fått en rekordorder värd 1,1 miljard kronor. Där pekar City på en potentiell uppsida och spår att kvartalets order kan bli ungefär 7% högre än vad marknaden har förväntat sig. Aktien är upp ungefär 1%. I övrigt ser vi de största rörelserna efter dagens bud. Viva Wine Group rusar 36% efter att de tre huvudägarna har lagt ett uppköpsbud på 38,50 kronor per aktie. Och så har omsorgsbolaget Ambea lagt ett uppköpsbud på konkurrenten Humana där i syfte att de två omsorgsbolagen ska gå samman. Humana rusar över 25%, att jämföra med premien om ungefär 27%. Ambeas vd Mark Jensen gästade tidigare idag. Jag frågade då varför valet föll på just Humana och inte på Attendo. Vi tycker att Humana var ett bolag som så det är klart vi har tittat på Humana ett bra tag och bolaget passar oss väldigt väl. Vi tror kulturen är väldigt lik vår. Vi tycker kvalitetstänket är väldigt lik vår. Och sen också tjänsterna kompletterar varandra väldigt väl. Och det är liksom den matchen som är viktig att få till. Och vi tycker i det ljuset liksom att Humana var en uppenbar kandidat och det är därför vi har fattat tycka för det så att säga. Och hela intervjun finns på efn.se.
Ja, Anders, vad säger du om det här budet? Ja, det är som alltid när man ser bud så blir man lite förvånad. Det gör man. Det är lite intressant ändå att det här är en industriell spelare som lägger bud på en konkurrent. Och oftast är det ju ändå så att industriella aktörer har ju lite en annan agenda och kan räkna på ett annat sätt. Därför det finns ju möjligheter att liksom cut cost och lite alla möjliga varianter på att få ihop ett bolag till som ska bli 1 + 1 till 3. Och det gör ju att det är också väldigt svårt liksom att förutse vad det finns mer som kommer att kunna göra det här. Vi vet ju exempelvis en IPO som gjordes för några år sedan var ju Ahlsell som man tyckte var ett jättefint bolag och är fortsatt ett jättefint bolag. Och det var liksom då under en period när många av de här serieförvärvarna liksom var på börsen och det funkade bra. Men börsen sa ju bara att nej, det där är ingenting för oss. Och sen köpte man ju tillbaka det där. Det ska bli spännande att se om de kan komma tillbaka igen. För jag tycker de har en plats egentligen på börsen. Vi får se. Men det gör ju ändå att sitta och gissa på uppköpskandidater, det är ju jättesvårt. Det enda man kan göra det är liksom att se hur många aktier, är det några som har gått ner kraftigt? Finns det något strukturellt fel i det där eller finns det något annat som gör att det finns möjlighet för någon annan att liksom plocka upp bolaget? Och det är klart att det kan göra det, men oftast blir man lika förvånad varje gång man ser ett bud tycker jag. Nej, men för jag tycker att vi har sett ganska många bud på Stockholmsbörsen bara senaste månaden. Vi har ju 2 bara idag. Så jag vill ju ändå fråga om det är så att du ser andra bud som sannolika eller vad man i sånt fall ska hålla utkik efter. Ja, alltså man kan ju börja med att det är 2 bolag som redan har haft bud på sig. Karnov är ett sånt. Och där har man väl kanske fått lite annorlunda syn på bolaget efter det som har hänt här med det sista året. Budet gick ju inte igenom och sen var det några aktörer som kanske inte är industriella utan det är finansiella aktörer. De kanske har en annan agenda nu, man vet inte. Ett annat bolag är Duni där Mellby Gård tidigare har lagt bud på utestående aktier. Kanske inte med ett bud för att få in hela bolaget men nu är aktien ner liksom 15 kronor från 20 kronor kanske på den nivån det var tidigare. Det är ju inte ointressant kanske i det perspektivet. Aktien har gått som sagt ganska dåligt. Finns det fler? Ja, alltså industriella aktörer. En som slog mig när jag satt och funderade på det idag var ju Electrolux skriver ju en intressant gör ett samarbetsavtal med kinesiska Midea och där är det en industriell aktör som kanske har en annan agenda än vi på aktiemarknaden som inte prisar det här. Jag tror inte det är aktuellt men det är mera ur perspektivet liksom att industriell aktör kan ha ett annat pris. Ett annat bolag som slog mig också som har gått ner kraftigt så skulle det kunna vara Adnode som också blivit utsatt ganska hårt för den här AI-oron. Och man tycker ju själva inte att man liksom ser några större problem med det här, men aktien är ner kraftigt. Kan någon plocka upp den på den här nivån så kanske de gör en bra affär, men det är likadant där. Är det en industriell aktör eller är det en finansiell? Jag är osäker på det. Ja, men det är spännande att ändå se hur 1 + 1 blir 3. Skulle försöka mig på en lämplig övergång, men lyckas inte. Men vi noterade att Loomis sätter ett nytt all time high. Alltså, det här pratar vi om aktier som har gått rätt dåligt. Loomis har liksom fått ett uppsving och sätter ett nytt all time high. Ja, det var ju lite kul. Det är ett bolag som jag har gillat under många år. De tickar ju alla boxar på att kunna, som man bör göra som börsnoterat bolag, det vill säga att man har ett väldigt bra kassaflöde och det tickar hela vägen ner på bottom line som öppnar upp för möjligheter till allt från nya förvärv till återköp eller utdelningar. Och det här har man gjort väldigt bra genom åren. Och det känns liksom som att man har fått ny fart nu när värsta konkurrenten Brink gör ett jättestort förvärv i USA. Och jag tror att det liksom gynnar dem nu då. Och precis här sista månaderna har man gjort 2 stora förvärv. Alltså Loomis har gjort 2 stora förvärv i Sydamerika. Och så de visar ju att de fortsätter liksom ta marknadsandelar och växer bolaget på ett sätt som jag tycker verkar intressant. Och vi pratade ju inledningsvis lite om att vi har en ganska stark konjunktur här i Sverige. Vi har en varannandagsmarknad. Sälj i maj, kom tillbaka till kräftorna. Hur ska man se på börsen kommande månader? Ja, tittar man på någon historik så är ju juli en bra månad. Och det har oftast att göra med liksom att man har gjort de här allokeringarna som har satt lite press på kurserna sista juni. I juni är ju faktiskt, alltså både Sverige och USA är ju ner i juni. Och framförallt har det varit svagt här sista veckan. Så att
håll mig liksom i staketet där och tro att det följer historiken. Jag ser framför mig faktiskt ganska många bra rapporter här i Q2. Trots att vi har kriget, för efter Q1 sa vi ju att men det är Q2 när vi kommer se det. Ja, och den indikationen har man inte hört alls från bolagen som jag i alla fall lyssnat på, utan det har fortsatt liksom ticka på som det har gjort. Man pratade ju om att det var inledningsvis svagt och sen i slutet på mars blev det lite bättre. Men nu har ju april, maj, juni då och det ska som sagt bli väldigt intressant att se. Men tittar man på PMI, alltså så här inköpschefernas index, så har det ju varit starkare och starkare kan man säga. Inte bara ute i världen utan också i Sverige. Så att jag tror att vi hade exempelvis, som jag sa det, produktionsplanerna för maj var de högsta på 4 år för svenska industribolag. Så att jag tror att jag ser framför mig bra siffror på book-to-bill som marknaden säkert kommer att ha lite koll på. Och vi har också sett ganska stora rörelser säkert på ett... Vi pratar i Alfa Laval, här pratar vi om organisk tillväxt på 7%. Du kommer att se bolag som har betydligt bättre än det också. Så att jag tror att sen är det alltid svårt att veta vad som är inprisat. Det ska man ha respekt för. Och tycker väl ändå att kan man då få med sig lite dollar, vi pratar dollar, så känns det väl som att det är ändå ganska fortfarande rimliga förväntningar på rapporterna. Ja, men exakt, för jag skulle precis fråga det. Dollarn kommer väl vara viktigare än någonsin i det här kvartalet? Alltså inte det här kvartalet. Nej. Det är inte det här kvartalet som är liksom det kvartal som verkligen sticker ut, där man får med sig valuta mot vind. Jag tror det blir bättre. Det är så, Q1 var det sämsta kvartalet. Det här kvartalet blir lite mera, om det håller sig på de här nivåerna, det gör det ju det här kvartalet. Men då är det ungefär lite plus minus noll, kanske till och med något marginellt. Men tittar man Q3, Q4 och framförallt Q1, då blir det en markant förbättring. För du tror att dollarn kommer stärkas från de här nivåerna? Ja, alltså... Det finns ju nu en förväntan om att USA ändå ska höja räntan lite till och det kan driva på ytterligare lite grann. Jag skulle tro att det kommer inte komma i Europa. Alltså där har man gjort sin höjning. Så det är så någonstans det är på väg i så fall som det skulle komma någonting. Så är det USA och det skulle kunna stärka dollarn. Samtidigt så har vi ju sett metallpriser och oljepris ordentligt ner här sista månaderna och det kan ju bli det omvända då. Oftast brukar det vara en negativ korrelation mellan dollar och metallpriser. Så att jag vet inte om vad som är hönan och ägget här riktigt ordentligt. Men oavsett vad, en starkare dollar gynnar ju svenska börsen i alla fall. Det vet vi. Och vilka är bolagen som gynnas på svenska börsen av en starkare dollar? Ja, men tittar man på, jag gjorde en liten screening på det där och tittade på det här kvartalet och nästa. Om man tittar på alltså kvartal över kvartal, year over year då. Och så då noterar man exempelvis Sandvik har jättestarka siffror. De har ju gynnats av mera prishöjningar på Wolfram exempelvis och det vet vi inte mycket. Det kommer säkert spela ut ännu mer prishöjningar där. ABB har ju väldigt stark orderingång haft och det kommer spela ut i earnings. Och det finns några stycken till. Lifco är också sånt där bolag som kommer att ha gynnat sig Q2 över Q2. Sen kommer det komma liksom mer och mer när vi tittar längre in under året. Så det gäller väl att överleva här. Juli, augusti brukar inte vara så bra månad. Nej, men för jag funderar på både Sandvik och ABB, det är 2 aktier som har gått starkt i år. Så blir det då att man inte riktigt vet om det här är inprisat eller ser att det ska kunna fortsätta? Alltså man är ju alltid orolig för det där. Det är nästan alltid skönare att ha lite sämre börs in i rapportperiod. Det har vi ju inte haft riktigt ordentligt. Utan jag tycker väl ändå att det brukar ändå vara vinstmomentum betalar sig. Sen har vi ju så, vi nämnde inte det, men vi tar exempelvis de här jätteinvesteringarna som vi ser nu inom semiconductors och de investeringsplaner som finns där. Atlas Copco är en tydlig vinnare exempel för det. Vi har i Alfa Laval, det är med i den också säkerligen. Så det är många bolag ändå, svenska bolag som indirekt gynnas av de här stora investeringsplanerna. Och det är alltid svårt att veta när det ramlar ut även om orderingångssiffrorna är bra så behöver man inte veta exakt när det faller ut i resultat. Men momentum finns ju där, det är ju uppenbart. Ska vi avsluta lite deppigare och se vilka är bolagen som missgynnas då av en starkare dollar? Ja, alltså det är ju fastighetsbolag och bank egentligen har ju ingen exponering alls egentligen i det perspektivet. Så man kan inte, där har man ju mer i så fall
För bankerna brukar ju leverera bättre än väntat. Eller i alla fall bättre än konsensus. Det lär de säkert göra det här kvartalet också. Men en starkare dollar missgynnar ju retail bland annat. Det ska man ha med sig. Nu har de haft ett väldigt bra några kvartal här, men det är väl inte färdigt än. Svenska konsumenten känns ju fortfarande ganska stabil. Så att vi får väl hoppas att det fortsätter ett tag till där. Men det, om man nu bara tar det bara just på dollar och tittar just på den rörelsen, så är ju retail lite mer missgynnad än andra. Men tolkar det som att du snarare tittar på bolag och vinstmoment? Ja, absolut. Härligt. Tusen tack Anders Rudolfsson för att du har varit med idag. Tack till er som tittar. Vi är tillbaka imorgon bitti igen 8:55. Men sajten sover aldrig. efn.se hela tiden för de senaste nyheterna. Vi önskar trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.